Hur ser snackt vi till som du fick på sjur? I ordentligt lärde kvar vändning var också nytt och lärde också nytt och i ordentligt vet du. Är du en bättre fotbollsspelare nu det jag menar dig? Jag lärde mig nytt och jag vet alltså ja, jag alltid att jag blir nästan bättre chans. Vi alltid det spelat under en liv. Man lär alltid också nytt men för en är sen ja. Så men du är så kommer att du du teach teenager. Jag har alltid att samviskan kommer att jag skulle lite nan la i backen kommer alla och jag husar jag ska bli vi spela fotboll här nere det inte men jag valde så komma hem att jag skulle lite nan och i färjan jag först präck och så får det så mycket med period det lite. Vill du inte offra utbyggningen på att spela fotboll? Nej, det vill jag inte. Men hur ser det så nu i fotbollen jag där när du kommer hem där? Jag börjar vänja vid AB efter. Det är ordentligt dejligt. Och så att mer så att vi är här. För nu att. Jag har snackat om att det var trubbel att färd till Tyskland så det långt det sätter omkring det hemliga. Men är det något som du saknar vid Tyskland när du kommer hem? Ja, alltså nu fick jag några viner där och liv är ett fantastiskt liv. Och jag saknar det långt. Alltså jag var väl hemma nu förra dagen men jag saknar det så ordentligt. Och kvart? Hur du med på affären att spela fotboll också? Ja, alltså bara jag kom hem att så hade jag att hon i fotboll är inte vid minne. Han är inte att jag var ute så den blir nästa större. Så är först bara fotboll nu 2 år i färjan, inte liv student och så får jag så touch därifrån. Ja, Mona Bräckman, tack för att du kom och vidare från kväll och gå ett när vi börjar uppbyggningen av fotbollen. Stort tack för det.